Nu är uppe vid Ekebacken på Hallberg. Och här har vi den utsikten mot Vänersnäs. Och bort till vänster så har vi Dalsand. Det är väl en cirka, jag ska säga, 50 meter ner till vattnet eller någonting. Om du har fel kanske blir mera. I alla fall högsta punkten på bergen är ungefär 145 meter. Och här står vi nu på vilken höjd vet jag inte riktigt då. I alla fall så har vi Vänersnäs där. Och Dalsland på andra sidan, vänster. Och nedanför till höger här också har vi Gärdesannas badplats. Den syns mellan träden där nere. Men det är ju inte mycket till badväder nu. Vilket fall som är stranden där nere. Tack för mig för idag. Dela gärna videon, prenumerera så ses vi nästa gång.